Ett. Två. Kör. Starten har då gått. Snabbast ut fem lax Erik som tar hand om täten. Från tillägg mycket snabb 10 KE Marinen som blåser bara förbi och tar hand om täten. Följs då av 5 lax Erik, utvändigt om den 3 Edbest. Längre ut också 4 Hibo Skott. Ute i spåren ser vi också 11 Harnsta Spiken. Bit bakom den 9 Altfax 14 Jericho Vind. Diskvalificerad häst nummer 1 Eldmyran med Thomas Andemyr. 10 KE Marinen har rundat 500-ringen på 28,8. Strax bara varvet kvar till mål. Uppe som tvåa nu nummer 11 Harnsta Spiken. Det är galopp för 4 Hibo Skott. Snett invändigt om Harnsta Spiken ser vi nummer 3 Edbest och galopperar 11 Harnsta Spiken uppe som trea istället nummer 9 Altfax. Snett invändigt om den 5 lax Erik som utvändigt om sig har 14 Jericho Vind. Bakom dessa 7 Soraj och 8 Klackvickan, bakom Klackvickan nummer 12 KK Maja. 10 K i Marinen har 3 Edbest utvändigt om sig 1000 meter 29,2. I paret bakom ser vi 9 Altfax och 11 Harnsta Spiken som har kommit tillbaka efter sin galopp. Ner på innern har han gått nu 14 Jericho Vind. På gång som trea ute i spåren. Diskvalificerad häst nummer 4 Hibo Skott med Peter Grundman. Så har 3 Edbest kopplat grepp i andra spår, följs av 9 Altfax. Längre ut var det 8 Klackvickan möjligen. De är inne för upplopp, 3 Edbest. Altfax mitt i banan, mycket galopper. Mellan hästar 8 Klackvickan ännu längre ut 12 KK Maja 8 eller 12 12 eller 8 hårdnar till in mot mål stenhårt. Diskvalificerad häst nummer 2 Alina med Mikael M. Andersson. Resultat lopp 2. Här går segern till nummer 12 KK Maja, 7-årigt sto uppfödd av Ester Risa Rosland Norge, ägs av Britt Frida Emma och Anders Olofsson. Det är Frida Olofsson som sköter träningen och i segersölken då återigen Ulf Olsson. Segertiden 28,4. Tvåa i mål, nummer 8 Klackvickan, Rickarden Skoglund, trea nummer 9 Altfax, Bo Landgren, 12, 8, 9.
28,4.